Och med det så sätter vi igång med Arcade Playlist. Och de nya reglerna, rätt sagt, de här reglerna gäller i 3 dagar. Och spelläget heter Attrition. Och det har visat sig vara fascinerande faktiskt. Att på det vis det går till är att om du vinner en match, då blir de operatörerna ditt lag har spelat med den matchen mer eller mindre, eller rätt sagt inte mer eller mindre, de blir det. Då kan du inte välja dem igen. Så du uppmuntras i princip att spela annorlunda operatörer om du, det går bra för dig. Och det tycker jag är en jäkligt intressant idé. Jag hade helst sett att den hade varit i effekt även om man hade förlorat. Det vill säga att man hade fått låsta operatörer oavsett vilken sida av matchen man var på. För då hade man inte hamnat in i den situationen till exempel där om man vinner första vändan med Thatcher så, och man mötte en bandit, så ja, men då blir bandit också tagen ur ekvationen. Men för att balansera det hela lite så är det faktiskt ett väldigt intressant sätt att göra saker på. Oavsett vilket, så på tal om det, jag har en liten idé om att ett liknande spelläge där om man så länge man överlever så överlever operatören, men om man inte överlever då överlever inte operatören. Det hade faktiskt varit ett väldigt fascinerande take på hela konceptet. I alla fall, Attrition har faktiskt varit ett spelläge jag spelat en del, därför att jag tycker om hela den här uppväxlingen så bra. Den där, vänta, vi ska sätta den så att en eventuell EMP-granat eller någonting annat inte kan komma åt de där två. Bra! När det kommer till att blockera tunneln på den här kartan så är Cade överlägsen. Förutom att resten av mitt lag inte verkar ha barrikaderat nästan alls. De verkar ha tagit hand om hatches och lite annat, men inte så mycket allvarligare detaljer. Där har vi dem. Alltså om de nu tar den tredje också, ja det gör de. Så, då kan vi testa en där. Och så kan vi elektrifiera alla 3. Sådär. Mycket mer effektivt. Fucking gridlock. Extra thick. Det är lite kul när en Melusi-spelare är sur på gridlock. Det är det faktiskt. Ja, vi lyckades få lite träffar på gridlock i alla fall. Men vi borde kanske inte tagit den där fighten. När vi insåg att gridlock bara skulle stanna där och fortsätta skjuta, då borde vi egentligen fallit tillbaka och dragit in gridlock mer i vårt försvarsnät. Sen så kan man ju också säga att Cavera borde ha tagit sig ner för trappan lite tidigare. För det verkar inte som Cavera gör så där jättemycket. Eller sagt, Cavera verkar vara nitiskt fokuserad på att hennes silent step måste vara aktiverat. Och om man ska spela Cavera så får man faktiskt ta lite risker emellanåt. Det gäller nästan... Cavera, just go down the stairs and flank them, please. Så ja, det var väl inte så svårt. We are now protected. Perimeter defense is active. Yes, Cavera tar rätt beslut, men alltså jag tycker fortfarande Cavera spelar för konservativt. Det finns tillfällen då man helt enkelt inte väntar in silent step, utan då det bara blir ett problem om man gör det. Som i det här fallet! Skjut Kalli istället! 10 seconds left. Mission failed. All friendlies were eliminated.
Jag brukar inte ägna mig åt att sitta och backseat-spela på det här viset. Eller rätt sagt, backseat-spelning hade väl ändå varit om jag hade sagt till... sagt allt det här i voice-chatten. Men det tänker jag inte... Så långt tänker jag inte ta det hela. Får se nu här. Jag tror faktiskt jag kör Cade igen. Det var kul att köra Cade. Så jag tycker vi fortsätter på det spåret. Nu kommer dessutom de operatörerna de valde att vara otillgängliga. Och jag tror lite att, nu är inte jag säker, men det kan vara så att många av de operatörer de valde var just operatörer som de valde. För att de räknade med att de kan bli förbjudna. Jag vet att Cade är en sådan pick för mig. Jag ska se här om den sitter så högt upp, undrar om den då blir immun mot en EMP-granat. Vi plockar upp den där. Okej. Så kan man också göra tydligen. Vi sätter den andra där då. Garage. Nomad. Jag hoppas ingen annan får för sig att skjuta bara, för jag vill gärna... Iana. Nu får vi se om de är smarta nog att undvika det här stället eller om de bara tänker jaga kills. Där fick vi Gemini Replicator. Så nu ska vi byta position givetvis. Kom igen Nomad. Sådär, vi fick Nomad. Bra början. Nomad is dead. Jag vet inte vart Diana tog vägen. Det kan vara så att Diana fortfarande finns där någonstans. Men... Diana is still outside. I just killed her replicator. Förlåt, men det är faktiskt... Det är faktiskt väldigt roligt att... Alltså, kan inte de andra hitta något annat eget ställe och slåss med? Jag vill faktiskt avsluta den fight jag påbörjade. Reloading. Jag fortsätter spana åt det här hållet så får vi se. Där var väldigt underhållande faktiskt. Men nu kan vi inte välja samma sätt av operatörer. Så jag är faktiskt i och för sig fortfarande på med Church Room. Vad ska vi välja då? Cav är blockerad för hon... Pulse, Castle, Mute. Vi kör Pulse då. Det var ett väldigt
länge. Det var rätt. Ja, i alla fall. Det var ett tag sedan jag körde Uber Roman himself, men han har inte varit det riktigt. Han har inte haft den rollen på riktigt samma sätt sedan Caveira kom in i spelet, så. Protect the bombs. Vi sätter upp en reinforce här och en reinforce här. Och sen så tänker jag vänta på toppen av trappan. What the fuck? Harry. Harry. Miskni. Aha. Jag tror inte ett dugg på att det var miskni. Miss folk som trollar. Folk som är idioter. Låt oss döda alla drones. Så där, drönare nedkämpade. Scanning. Nu vet de att jag är här dessutom, så det är egentligen bara bra. För då en roamers uppgift är egentligen inte att döda så många fiender som möjligt. Det är en del av uppgiften, men den primära uppgiften är ju faktiskt att försena fienden. Thatcher. Jag försöker slå ut min sensor. Inte för att det verkar lyckas så bra. Jag hoppas det där fick honom. Nej, tydligen så räknades inte det. Det stör mig faktiskt, för han borde ha dött av den där. Alltså, Frost, du behöver pusha lite mer medans så där, Frost. Tack. Fortsätt så. Den där rundan gick inte bra alls, alltså. Vi får fortsätta och hoppas på det bästa. Jag tror faktiskt jag väljer Fuse första vändan. We need to locate a bomb. Ja, yeah, men då rullar vi in och tar en titt på vad som finns där inne. Same spot. Men Lucy är på den våningen. Intressant. Undrar om hon tänker roma eller om hon bara tänker ställa till med besvär. Jag tror att jag spawnar main entrance i alla fall. Vi får se om de hade tänkt att
pika med Melusi. Sådär. Om inte Ash vill ha diffusen kan jag väl ta den. Det är inte så att det är en stor grej. Viset är spräng. Vi hoppar in i köket och sätter ut ner en. Sådär, och så en till. Jag tror vi lyckades få en av dem i alla fall. Men jag är inte säker, det kan vara en injure. Jag vet inte vad som hände med Oryx där. Jag såg det som att jag eventuellt fick Oryx. Men det verkar inte som det. Oryx lever fortfarande. Det kan vara så att Oryx bara är injured. Kul att vi liksom har Callie som sista operatören som lever. Skoj. Callie mot Clash. Det här kan verkligen... Nice! Ja, så det var ett väldigt snyggt försök där. Det var en väldigt snygg kill på Clash där alltså. Vi kan köra Fuse igen, lika gärna. Jag menar om... Ja. Vi rullar in. Japp, men då vet vi vart de är. Kameran nedkämpad. Ytterligare kameran nedkämpad. Ja, min position kan vara hur exposed som helst. Det är inte direkt någonting som kommer att... Bra, då vet vi att det finns två prismas där. Ha.
träffades av min egen kustgranat. Warden on the arresters. Mossy. Warden in... Warden is in garage. Förvånad att de låter mig komma undan med det där. Det var faktiskt väldigt underhållande att bara spränga allting i nästa rum. Men det var också aningen riskfyllt. Det hade kunnat gå fel. Väldigt, väldigt, väldigt fel. Om jag är typiskt AC-blockad, men då kör vi Firmite då. Vi kan gå in genom tunneln även om de inte kan försvara där så. Japp, de är där uppe. Men det passar mig fint, för då kan vi hoppa in genom den här dörren då. Eller det passar mig inte alls fint, för då måste vi waste en av våra breaching charges. Jag hade hoppats på att vi faktiskt skulle kunna ta oss in här, men ja. Förlåt mig, jag vet inte vad jag tänkte. Jag borde givetvis plockat en annan operatör med lite mer normala charges, men det är sånt man tänker på när det är lite för sent. Jag bara tänkte att det skulle vara en reinforced, någonting förstärkt där, och det är ju uppenbarligen inte. Så vi parkerar väl oss här istället och sätter spräng. Just saying my name doesn't help. You have to say what you want me to do as well. That's a good point. Alibi is plain shot, by the way. Torch out. Look at this. Alibi is down. Rook 2. Frost is behind the shield at side B. Lots of alibis in the windows as well. Frost dead. This one in bathroom. Intressant att laget först nu börjar kommunicera. Shoot the guy in the bathroom, Maverick. Lite granater. It's right there. Oh my. Gridlock kanske borde planta istället. New plan. Bra att någon annan tänkte på det också. Jag menar,
Maverick har den... Bathroom. Oh yikes. You located a bomb. Which be bathroom. Don't peek. Bathroom. You don't need to peek. He's gonna push you. Drone up. Pushing, construction. Don't peek. Just go prone. Nice. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Inte helt illa. Ja, nu har vi har visst en Hebana som har Breacher kvar. Så vi plockar väl henne då. We need to locate a bomb. Jag tror inte de är där nere, men om de är det så... Basement. Be advised, your drone has located a bomb. Jag tänker som sagt försöka ta mig in genom tunneln. Vi får se om de överhuvudtaget tänker på tunneln. Just den där tunneln är lite intressant i och med det att det är inte alltid så att försvararna tänker på den. Alltså det händer förvånansvärt ofta att den lämnas obevakad. Problemet är att vi inte vet om så är fallet. Does anybody know which operators they have? Ready to breach. Vi levererar snabbt och effektivt diffusen nu. Ja, och blitz. Jaggers down. Åh. Oh. Det där är modigt. Ah. My God. Nice try, blitz. Nice try. Vi ska se om... Watch out for Megara. Ah, kom igen! Det där borde varit en dödande träff på Vamai om inte annat. Det borde det verkligen ha varit. Så, vi fick ett proximity alarm i alla fall. Men snacka om att det där borde varit en kill på Vamai. Fy fan vad... Okej, där är Mira nere. Ja, ah, det finns inte så många kvar här nu. The diffuser has been recovered. Where? Good. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Det där kallar jag breach, bang and clear. Yes, då behöver vi bara hålla fortet på en defensrunda till då. Jag kör no vote, jag låter dem bestämma. Frågan är bara... Det är klart. Sayoshi, Roshimi, Ashovi, Favovi. Och allt det där. Vi ska visa dem att the Lord reigns supreme.
Secure the bombs. Ooh, inte ett helt dåligt ställe för The Lord heller. Pest deployed. Vi sätter upp en reinforcer här då. Sen så har jag också varit mycket noga med att med The Lord köra proximity alarms. För just med The Lord så är de förvånansvärt effektiva. Så där, då täcker den in det mesta där. Så täcker den in trappan. Så. Och med The Lord så kan man ju faktiskt... Ja, man brukade kunna ställa The Lords kulspruta här. Så att den täckte upp garaget. Men nu kan man tydligen inte. Optimus one shot. Ash dead. Deploying sensor. Vi får se om de kommer in den här vägen. Problemet är att jag är väldigt sårbar här av uppenbara skäl. Vi kan överge kulsprutan för tillfället. Så väntar vi och ser om vi kan få en ID på fienden. Who has also breach? Deploying heartbeat sensor. Så, de får möta The Lord om de vill. Scanning. Jag vet inte om de såg att vi hade satt upp KSP'n här. They're smoking the garage. Survey. Oklart om de gör det för att de faktiskt vill komma in eller om de bara sätter upp en distraktion inför deras bridge där borta. Både och. För det är någon där utanför. Någon är injured. Fan också. Jag gick för långt ut. Jag tappade den teckning jag hade av väggen där. Och jag blev för ivrig att avsluta jobbet med vem det var nu som jag hade skadskjutit. För ivrig helt enkelt. För fucking jävla ivrig. Men vi kommer vara på attack nästa vända, så förutsatt att de inte lyckas. Alltså 30 sekunder, så vi har faktiskt en rätt god chans att vi har faktiskt en hyfsad... Where's the last one? Nice. I threw 9 kills in 3 rounds. Glory to the Lord indeed! Jag tror jag får räcka lite med Siege. My team was throwing. Inte riktigt. Jag tror inte ett dugg på det. Hade de velat förlora med flit, då hade de knappast spelat attrition. Det är liksom, det finns ingen poäng i att förlora med flit i ett sånt spelläge. Vi fick faktiskt ett alpha pack, så vad säger som att vi öppnar det bara för att avsluta allting. Miras Chimera Headgear. Passar henne, men inte riktigt min stil.